Labelar och sånt då. Nu har vi satt på den här att det är Riksarkivet. På något sätt tycker jag man borde markera ut att det är Riksarkivet. Klickar jag på den där så får jag upp den här urlen. Då har vi en plugin här. Som om vi har tur så går den alltså ut och söker. Så att den hittar nationella arkivet. Så man hittar Q-numret ur den här va. Vi har nog inget Q-nummer idag för Riksarkivet, vilket är ett digitalt arkiv, en del av Riksarkivet. Men det är ju ni. Man skulle ha Riksarkiv i hela världen. Nationella arkiv, här har vi. Vad heter det då? Då kanske man skulle ha National Archives som... och då skulle man ju då hitta alla repositories som har med... nationella arkivet. Felet med hela den här tanken är ju att det här med GitHub Labelack sätter ju var och en. Så det blir ju inte en, vad säger man, kurerad lista. Men det är ju ett sätt att upptäcka saker och ting va. Så jag tror att det är 9100 på den här va. Sexuell läggning, det har du inte. Klistra in. Så National Archives. National Archive skulle man kunna ha. Bara en tanke. På något sätt så vore det ju coolt att kunna navigera runt lite grann på det sättet. Ja.